Men jag tycker att Tage är inne på något som vi kanske kan beröra vid här. Nu formulerar han sig på ett vis som kan vara stötande för vissa. Dessa nya tider, samlet fria tider, boomers är så kåtiga att bli arga. Grr, utlänningar gjorde detta. Fortsätter att läsa 10 likadana artiklar. Det här är ett fenomen vi känner till. Och, alltså jag minns, bara gå tillbaka då till när vi startade Radio Framåt och hur mycket vi tryckte på liksom, alltså, internt och liksom så här, ja, men, vi måste ha självdistans, vi måste kunna skratta och vara oss själva. Mm. För att absolut att det liksom, det var inte så att alla nationella hade nödvändigtvis en pinne upp i baken, men jag det fanns en första har vi ju, vi har ju alla jobbat med nyhetssajter och sådär och liksom stått och skrivit de här våldtäkts eller liksom bli arg på invandrare notiserna. Och jag, de fyller säkert sin funktion, men det är livsfarligt när det inte går vidare därifrån. Och jag märker ju att folk missbrukar, alltså som man missbrukar narkotika eller vad som helst, den här typen av liksom dåliga nyheter och bara sitter och blir arga. Och det är liksom sällan det kommer någonting konstruktivt ur det. Det är också så när vi grundade det fria Sverige. Okej, men vi kan konstatera att saker och ting är som de är. Vi kan vara, liksom, vara arga, vi kan gå på gatan och skrika, bla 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 bla. Men vad kan vi göra konstruktivt? Vad kan vi bygga? Vad kan vi skapa? Vad kan vi göra för att skapa en bättre situation för de som vill vara en del av det redan idag och även på sikt? Och det där är ett superviktigt steg. Och ibland tror jag, alltså, alternativ media som det så fint kallas har fyllt en viktig funktion, men ibland tror jag att den idag har en hämmande funktion. Håller du med, Magnus, eller? Ja, definitivt. Det är det vi har försökt med under 10 års tid, att göra konstruktiva saker. Vi var först med det, att försöka få den här rörelsen bli konstruktiv. Nej, men man tröttnar ju själv. Jag tröttnar själv. Man går i vågor, så här. I alla fall jag. Alltså, från att vara så här skitsur och så där över saker och ting som händer, till att bli så där att nej, nu ska vi glömma det och sen så tänka på det positiva och konstruktiva. Men det är helt så att helt rätt att det är det vi ska göra. Och jag vet inte idag om de där ändlösa våldsartiklarna om hur vi blir utsatta av saker och ting, att det har någon positiv funktion, det är svårt att se faktiskt. Det är ju ingen som har missat nu att invandrare är överrepresenterade. Alltså därför spelade ju alternativmedia en stor roll i början när vi kom. För att tala om saker som gammal media inte berättade. Nu vet alla om hur det ligger till. Liksom. Det är, varje gång de läser en artikel i gammal media och det inte hängs ut en bild, då vet alla att det betyder att det är en invandrare. Det behövs inte det här extrema ältandet och detaljerade beskrivningen av olika sjuka våldtäkter och misshandlar och sånt där. Det är ju bara vidrigt, och framförallt när det sitter människor som har flyttat utomlands och sen sitter och bara, hur fan kan ni bo kvar där? Det är ju bara elände och våld och vidrigheter. Bara, jag skulle aldrig sätta min fot i det jävla landet igen. Så bara, det är inte så jävla illa. Man kan gå runt här utan att liksom bli gruppvåldtagen. Problemet är att alternativmedia har ju, jag ska inte säga att det är medvetet, även om ibland så säkert är det. Men de har ju förstått exakt samma sak som gammal media. Elände säljer. Ska du få folk att bli prenumeranter och köpa den där låsta artikeln, då ska det stå något om grova våldtäkter och här får ni se de saftigaste bilderna och sådär. Ja, för det är så media fungerar. Ja, och det är liksom, ja, det är så det är. Där kan man bara själv välja. Problemet är att det är ett framgångskoncept. Ju grövre och hemskare, desto mer säljer du. Mm. Nej, men så är det absolut. Och jag tycker ändå att alternativmedia har ju på många sätt blivit bättre på det där. Det är ju inte krimjournalistik eller krimrapportering på samma sätt som det var förut. Nej. Och saken är att vi som jobbade med det, alltså drev sådana sajter och jobbade med sådana sajter, vi märkte ju att när man skrev sånt, det var ju då man fick mycket läsare. Och det var ju det var man ute efter, för att man ofta då också, om man ser till Info 14 eller Den Svenska eller Realisten eller sådär, representerade ofta någon organisation eller någon parti som fanns i bakgrunden. Man ville ha in mycket folk, inte bara för att få ut informationen om det här brottet, för det är en bisak, men du får in folk som sen kanske klickar sig vidare och liksom
ta reda på mer. Men jag tycker nog att det där alternativmedia blir bättre på det, men vi har ju märkt också, vi kunde ju sitta ibland och ha, tycker jag, ganska intressanta resonemang om saker, och det kommer in folk i liksom någon live-chat så här: prata om våldtäkten i Malmö! Ja. Vad ska vi säga? Magnus, är du för eller emot våldtäkten i Malmö? Nej, jag är emot. För då är det så här, man vill höra att så här, de här jävla invandrarna, de ska ut i vårt land! Satans blattar! Och så, ja, han sa det jag tänkte. Okej, men vad ger det? Alltså, nej, och det blir ju en väldigt missriktad diskussion också. Jag menar, de ska ut ändå. Ja. Även om de inte har våldtagit någon. De ska ut i alla fall. Och det är ju det resonemanget som gärna hamnar väldigt i skymundan då. Och det bara blir en diskussion om kriminalitet. Och då, det är ganska lätt att gå emot det då och bara peka på att de flesta invandrare är inte kriminella. Mm. Nej, så enkelt är det. Och det kan man ju titta på vilken undersökning som helst för att se. Och att bara plocka ut de procenten som är kriminella, ja, det blir inte ett speciellt mycket bättre land. Mm. Det kanske till och med är så att majoriteten av dem är ganska schyssta. Tänk på det. Ja, och det gör det hela ännu svårare. Dansar med poliser. Precis, de dansar med poliser, de är rätt schyssta. Och sådär, de är så folk i mest. Och om du då drivs utav, och det är här som det kommer in, det är här sanningen kommer att bita i röva. Mm. Om du då tror och bygger upp hela din dina politiska ställningstaganden på att på en världsbild som går ut på att allt du läser är att utlänningar är ditt och utlänningar är datten, då är du helt försvarslös när du träffar utlänningar och märker att de är jävligt schyssta. Vilket majoriteten är. Helt normalt folk liksom. Sen kan de ha olika kulturer eller olika infallsvinklar, men det är helt, helt vanligt folk. Så att då är frågan, och när du har väl insett det, det är därför många så här, oj, men då kan jag, det är därför, man undrar det, hur kan folk gå från att ha tänkt så här och varit med så här och sen bara ändra sig? Jo, det är för att de var helt fel ute från början. Jag är medveten om att det är på det sättet. Jag är inte nationalist för att utlänningar är dumma. Mm. Liksom för att säga, om jag åker till vare sig de som är här eller andra, sen är det lite beroende på naturligtvis. Men det är ju inte det handlar om, utan det handlar om helt andra saker. Det är ju därför den nationella oppositionen, alltså det finns ett djup hos oss som ofta underskattas. Så det är det här som är svårt att saluföra. Alltså, som det fria Sverige, det är ju inte helt lätt att saluföra idén om att vi jobbar långsiktigt. Det handlar om att bygga något eget. Det handlar inte om att liksom ta personligt ansvar, ja. Du vet, gnugga varje dag, den där eviga grinden så att säga. Och sen är det som Schrand skriver här, det är tur att fri media finns, vilka ska annars granska makten? Och där har vi någonting. Där har vi blivit väldigt mycket duktigare på senare tid, tycker jag. Mycket bra reportage och avslöjanden och just maktgranskning. Och det, alltså jag hoppas verkligen att allt media fortsätter mer och mer åt det hållet. Naturligtvis en krimbevakning ska finnas, det måste det finnas, va? Men också att fokusera på det positiva när vi vinner. Alltså, det har man också blivit bättre på. Man berättar när vi vinner, man berättar positiva aspekter av den nationella oppositionens framgångar. Det är viktigt det också. Så att, nej, men det går åt bättre, rätt håll, absolut. Mm. Nej, det där är superviktigt. Och, det här är något som vi kommer få återkomma till. Jag kommer prata lite grann om det här på vår kamratafton i Stockholm den 25 mars. Just förstå att folk måste förstå, eller vi måste förstå, att det handlar inte om att berätta för alla att invandrare är dumma eller kriminella och så vidare. Just för det du säger, Magnus, de flesta är inte kriminella, de flesta är inte dumma eller elaka. Och det är dessutom så att de flesta svenskar, skulle jag tro, känner någon schysst invandrare. Sen kanske man inte umgås med dem på daglig basis, men på någon på jobbet eller någon, den som har pizzerian eller du vet vad, så här. Det här klassiska. Och därför måste man förstå att det viktiga för oss är inte att rikta, Tage i chatten var inne på det, alltså att rikta hat mot utlänningar. Jag tror dessutom att det är helt fel drivkraft och det kan få väldigt fel konsekvenser. Utan att rikta det här konstruktiva till vad vill vi bygga, vad är det vi vill ha, vad är det vi vill skapa? Hur kan vi göra det attraktivt?